Har vi något sätt som vi kan vinna på serien, typ, alltså du menar såhär end goal? Skulle kunna försöka döda Wall of Flesh. Mm. Typ, vi kommer inte komma längre. Efter det så kommer det vara pissvårt. Jag hittar... Jag fann den förut. Nej, jag fann den först. Nej, men alltså jag behöver den mest. Ja, det är typ sant. Vad fan är det för något? Första hardcontainer. Ja. Ah. Ja, men vad fan. Ja, men ska han ta den? Han kan ta den. Jag tror på, eller vet du, ett liv. Alltså minst liv borde ta. Ja. Tack så mycket. Ja, det är kul att ner den. Så jag vill typ gå ner här. Jag kommer inte om inte jag gör det. Finns det inget durability i det här spelet? Nej. Nope. Ajajaj. Intressant. Jag vet inte bara om blir skadad i bakgrunden. Ja, det föll sand på mitt huvud. Mm. Boys, kolla. Åh, nice. Det är grejs här. Åh, jävlar. Det läcker. Ah, jag kommer drunkna. Jag håller på trap. Ja, jag är lugnt. Oj, det är en trap där. Okej, bra. Jag är lite rädd för din OMB. Sorry, my B. Ah, det slimes. Nej. Det är The Merchant. Vart fan är han? Men det är inte ens... Han är i huset igen, jävla mäktigt. Men det är en NPC alltså? Ja. Jag trodde typ att det var en snubbe som hade hittat servern först. Jag bara, what the fuck? Jag bara, fan är Gus? Simon, du hade också förlåt. Oj. Han har typ inget bra, men... Han har halvbins. Hade du förlåt ett liv också? Ja. Oh fuck, det var slime. Nej, Hugo! Kom. Oh freak! Nej Hugo, nej! Jag försöker Hugo! Nej, hoppa jag ner så jag är död. Åh, fan Hugo, förklara det här. Det är lugnt. Det går. Vad är det ni håller på med? Det är jättespännande. Oh! Det är spännande. Ja! Hell yeah! Någon som har käk. Vad fan hände? Det är någon som har käk. Försök komma till mig sen Simon. Det finns ett, en heartcut in här. Ja, oh, jävlar. Åh oh, jävlar, mäktigt. Vad ska jag göra? Du kan inte ta dig själv annars. Ja, ah, okej. Okay. Tänkte att du hade förlåtit HP. Men... Nej. Jaha, just det. Det jag har typ två hjärtan. Nej, men ta den. Det är lugnt. Okej då. Okej, akta. Det kommer komma sand snart här. Så vart ser det? Men det är ju så jävla lite, den är. Okej, det är morgon nu, så nu går jag på äventyr. Ja, det är typ ingen sand. Det verkar ha ett hållefackla, Saga, där uppe. Okej. Åh, det är nurse! Fan, mäktigt. Redan! Ja, jävlar, det kan vi silver, göra. Eller? Och platinumor. Det är mitt. Platinumor. Platinumor, det kan du inte ens hugga med det. Oh, det kanske du kan. Jag gör ju det nu. Jag sa det innan jag såg att du gjorde det. Du är ju... Du är inte experienced nog för mig. Ja, det finns ingenting här nere. Här uppe finns det någonting. Det är väl ledd. Ja, det var en grotta. Ja, det är ledd här också. Jag ska gå upp och döda lite slime. Jag har sönder det här så att vattnet rinner ner. Är det okej? Nej. Jag tror inte det behövs. Okej. Okay. Det ser inte ut som det finns någonting där. Så. Ta det. Fem eller. Varå? Hur gammal är du? 17, hur så? Jag tror det var 18. Nej, jag fyller 18 i september. Jag kanske inte har sagt det, men... Äsch, vad är det som kan hända? Vi kommer att vara utanför ditt hus igen. Ja. Grattis på födelsedagen. Man hoppar ur. Nej, ur tårtan. Ni kommer till Targets hus.
ger honom en tårta. Och tar det, det enda han gör är bara stänger dörren och inte gör någonting. Det blir inga födelsedagar efter dig. Kära du, okay. du, det är garanterat ett sånt här. Ah! Går det bra för dig? I'm in trouble. Fan vad bra svär du har förresten. Ja, men vi kommer ju fan dö mot den nu. Alltså, jag har världens typ snor i näsan som jag har satt bort. Jag... Okej, vänta. Snorigt värre alltså. Åh jävlar, det finns ju någonting. Oh, fuck me. Oh, shit. Oh, fuck. Nej, Hugo, dö inte. Var kom du upp? No. Nej. Nej. Nej, då Hugo. Nej. Han är den enda som kan typ save oss mot det här misery. Ja. Alla håller koll på hur många liv man har kvar, va? Ja. Jag har två likor. Jag har två likor. Du har ett, Ludde, men! Jag har väl Simon också, va? Jag har Simon också. Kanske du har. Ja. Är det viktigt med copper, eller ska man gå hämta det igen? Nej. Nej, inte direkt. Copper är värt att gå tillbaka. What the fuck? Jag tycker om min arm. Man, vad är det där? Jag spelar Sora. Du har inte på sina glasögon. Va? Titta! Han har definitivt glömt bort. Åh jävlar! Violet Ice Skates sköjer han med, det är jättebra. Mäktigt du hittar den. Vad fan i helvete, vad har du tagit sånt? Jag var typ skitnär på att slå dig förut. Ice Skates. Jag typ tror att du var ett monster. Jag hade en pressure plate då. Ja, det är pressure plate. Det är ett farligt monster på väg mot dig kraften. Det ser ut som det är någonting där uppe. Okej, de är typ flera stycken. Okay. Nej. Vill du ha hjälp? Nej. Okay, jag bygger upp mig, sen så bygger jag en. Jag kan inte ens se vad jag gör någonstans. Men här är någonting, för fan. Eller? Eller? Ja, det ser ut som det. Jag tror det är en platta där. Eller helt. Vad den heter. Ja, det är... Åh, oh, frick alltså. Åh, fan. Vi kanske bara kräver men vi bara kör på. Bara ja, visst. Ja, jag tror inte det är något. Tungsten är här också. Jag provar bara springa. Åh, Hermes. Och så missar jag så. Oh. En javelin. Ah, oh, nice. Är det 65 stycken? Hur då några? Ja, man kan ta. Hur delar man upp dem? Är det Z, typ? Är det T? Jag tror det här är klart. Är det ännu min platinum där? Här kommer en sån. Oj, vänta. Wow, vad fan är det där röda i väggen? Glad. Visst. Vänta, hur... Det där ser ut som en rubin, ärligt talat. Jag kanske inte kan mina det med den blicken jag har. Här har du. Tackar. Vad är det för någonting alltså? Det är, vad fan heter, Crim Taint tror jag det heter. Det är en av de typ senare grejerna. Ah, schysst. Tack för picken. Jag ska ta den där då. Så använder du den direkt. Okej. Okay. En vattenkista. Jo, det gick upp. Oh, nice. Ah, nice. Suspicious looking eye fick jag och Trident. Ah, nice. Fuck. Oh, nej. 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 Ta det. Har du några glowsticks? Nej. Aj, vad fan! Jag ser det att... Jag tror jag kan... Nej! Vi dör ju. Ja, vi gick helt kämpa. Här då? Jag ser ju ingenting. Jag försöker bygga väggen och... Jag hämtar glowstick. Du fuckar upp mig, jag var ju precis där! Jag är med här då! Aj då. Ta det. Var du tvungen att lägga? Var det ditt fel? Ja, det var det. Jag ska fan visa det på recordingen sen. Du la ett block. Precis. Det gjorde inte allt. Blev du typ tiger från alla pyr? Ja, men som tur är så har vi fortfarande ett liv kvar. Du har ju två. Men... Jag har två. Jag hoppas jag kan. Akta, oj, förlåt! Åh, nej! Ja, men det är lugnt. Vilken väg har ni åkt till höger eller vänster? Höger har jag åkt till. Okej, så
Nej, vänster menar jag. Vänster. Ups. Oh, alltså, det här kommer vara dött. Oh my god, hur fan dog jag inte? Är det någon som har varit här? Jag säger dött. Va? Okej, vart är jag nu? Bra att man inte kan köra på varandra. Nej, jag gör det. Alltså jag kommer inte dö, men snä, men nej! Åh oh, gud, jag kommer faktiskt dö. Nej! Jo, jag är död. Hur många liv har du kvar? Jag har det. Uh-oh.